Du håller om stången med båda händerna. Du sätter fötterna mot frisbeen och frisbeen mot bassängkanten. Vi jobbar i en cirkel med benen. Vi tänker på att stabilisera höfterna så att rumpan är ungefär i samma position hela tiden. Byt håll på cirkeln. Och varför inte skriva ett V istället?